Jag tänkte ta ett lite vidare perspektiv på sociala medier. Inte... Kanske Ja, klassrumsnära, så klart. Men försöka vidga, på, vidga diskussionen och både problematisera också se möjligheterna. Lite inne på det som Cecilia... Var har jag Cecilia? Någonstans där? Cecilia var inne på den här förälsnings, alltså Frälst kan man bli. Det är lätt att bli frälst. Och det är lätt att prata om sociala medier som verktyg som skapar enorma möjligheter. Men det finns också mycket komplikationer och mycket frågor som ett arbete med sociala medier i skolan innebär. Och det försöker jag att belysa. Ehm, I den här presentationen så tror jag... Ja, Ja, så Innan vi börjar prata så tänkte jag, till skillnad från Cecilia, då, göra en definition av sociala medier. För Jag har inte bara tänkt att prata om bloggar, utan jag tänkt att prata om sociala medier i lite vid, vid, vidare kretsar. En traditionell, eller jag har valt Wikipedias definition där de säger att sociala medier är en demokratisering av innehåll och förståelse för den roll människor spelar i arbetet att inte bara läsa och sprida information utan också hur de delar, skapar innehåll för andra att delta i. Och I den här definitionen så finns det flera saker som jag tycker är spännande. Jag tycker det är spännande med ordet demokratisering av innehåll och förståelse, människor, det vill säga användaren och att vi inte bara läser och sprider, utan vi deltar i skapandet. Och Det centrala i många sociala medier är just användaren och användarens roll i förhållande till mediet. Och Det är kanske det som man pratar om, då, att den sociala webben eller webb 2.0 skulle vara Förändringen, att helt plötsligt så blir det tydligt att användaren blir medskapande. Eller läsaren blir medskapande. Till skillnad från den traditionella medierollen där vi ibland fick någon sorts feedback. Nu kan vi få feedback jämt. Britt har sagt, hon säger just det, att besökaren står i centrum när tjänsten används. och Man bidrar med sitt eget innehåll, interagerar med andra ser de förändringar som man gör, får kommentarer det man, på det man bidrar med och man kan lätthet dela med sig av det som produceras. Och Sen så förknippas sociala medier med en rad nyckelord. Eh, Cecilia var inne på många av dem. Transparens, det vill säga någon form av genomskinlighet. Att man kan liksom se vad andra har bidragit med, vad andra har sagt, vad andra har tyckt. Det finns en form av demokratisering, det vill säga alla kan delta. Eh, eller alla som har en internetuppkoppling kan skriva, kan delta eller lägga upp en bild, kan delta. Kommunikationen är central, det vill säga att vi kommunicerar kring innehållet. Vi har ju kommunicerat kring innehåll hela tiden, men inte på det sättet. Inte så vitt och inte så brett och inte med så många som vi kan göra med hjälp av internet som medium. Var det någon som skulle till oss? eller? Nej. Det var bara någon som gick, kom och gick. Det var väl någon som undrade vad vi gör. I sociala medier eller internet... Som, och Det här är ingenting som kommer med sociala medier, alltså sharing is caring utan det är någonting som kommer tidigare. kring och tanke om att vi ska dela. Men här är det inbyggt, i de här medierna, i de här tjänsterna är det inbyggt någon form av delakultur. Man ska inte bara kunna dela det man tycker utan man ska också kunna dela det i andra forum. Man ska kunna dela det på Twitter, man ska kunna dela det på Facebook. Man ska kunna liksom sprida blogginläggen, och det gör man. Jag skulle vilja säga att på många sätt, så i en sån här beskrivning, så stämmer sociala medier helt överens med allting som har med skolans värden att göra. Det vill säga ett demokratiskt verktyg, transparent. Det vill säga vi kan lära av varandra. Det är... Sharing is caring. Vi vill ha någon sorts där barnen lär av varandra. Ja, det borde vara en helt självklar del av skolan. Det borde inte vara så att du behöver diskutera med dina föräldrar ifall dina barn ska få skriva på bloggen. eller inte. Det borde bara vara självklart. Det borde vara självklart utifrån den värdegrund som skolan bygger på. Det borde vara en självklarhet. Eh, jag tror... Eller jag vet att det inte är så. Jag vet att, och ifall det är det, att man ser det som en självklarhet så ser man det ofta utifrån någon sorts frälsare, liksom den här glimmiga brickan att oh, jag har sett ljuset. Här kommer Det här att ändra min vardag och min verklighet. Och livet kommer bli så mycket lättare. Och det blir lättare, men det blir också mer komplicerat. Det är en möjlighet, men jag skulle vilja säga att det också är en stor utmaning. En jätteutmaning, ni, alla ni som står inför att kanske använda sociala medier eller ni som använder sociala medier i skolan. Ni står inför en utmaning. Har ni inte funderat över det, så hoppas jag att ni går härifrån och funderar kring det. Ja, det... Det finns flera utmaningar i sociala medier. Dels är det synen på elevers kunskaper och färdigheter. Vi har många gånger... I alla fall... Vi, möter också, vi, vi pratade om det senast igår, när vi hade måndagsmöte. Då hade vi haft en grupp elever här och så hade vi en känsla av att Men de kan ju så mycket. Det här med Wordpress, för vi jobbar bara med Wordpress som är ett bloggverktyg. Det är det som vi använder i, våran, i vårt paket. så brukar vi lämna med Wordpress. Och vi har en del stöd för Wordpress. Och Då sa vi, ja, men när vi träffar de här eleverna så hade vi en bild av att de, kunde, de ska kunna så mycket. De kommer att kunna allt det här. De förstår precis vad skillnaden är på utsidan av en webbplats och på insidan av en webbplats. Och Genast så insåg mina medarbetare att Nej, men så var det inte. Vi var tvungna att backa steget några gånger, för att att det var inte så att de kunde allting. Det var inte självklart att de visste hur en webbplats var uppbyggd bara för att de är uppväxta med internet eller hänger på Facebook eller så. Det är inte alls självklart. Så våra föreställningar var att de kan mycket mer och därför kan vi börja på en högre nivå. Men i själva verket så var vi tvungna att backa steget och inse att ah, vi måste nog förklara. Det här är liksom själva utsidan, det är webben webben. Sen har vi en administrationsgränssnitt. Det ser ut så här. Det tog vi bara för givet att de kanske kunde. Och det är ju naivt av oss, kan man ju säga. och Det kan ju bero på att vi inte är ute i skolan. Men många gånger så ger debatten också en bild av att barnen kan allting. Det är ni lärare som är lite så där efter. Det är ni som inte riktigt har hängt med. Men så är det nog inte alla gånger. Ni kanske inte hänger på Facebook och chattar med era kompisar. Men det är inte säkert att bara för att man hänger på Facebook eller har bloggat om vilka kläder man sätter på sig varje dag att man faktiskt har funderat på hur får jag en webbsida va att vara bärande. Eller hur skapar jag trovärdighet på webben? Och allt det har ni faktiskt funderat på, någon gång. Ni har öppnat en lärobok och så funderat vem är vem som har gett ut den. här läroboken? Vi har alla lärt oss fundera på vem är det som är ut ansvarig utgivare för den här tidningen. Vad är det för värderingar som står bakom den? Alla de frågorna måste vi bära med oss in i det här mediet också. Och Vi måste kanske ifrågasätta den föreställningen om att bara för att mina barn... Jag har tre barn. Den yngsta är fem, min mellanpojke är åtta och min äldsta är tio. Bara för att de lever i ett hem där internet ständigt är på så betyder inte det att de förstår hur det här fungerar eller ens förstår hur en Youtube-film kommer till, utan det måste de lära sig. Och Det är någonting som jag lär dem tillsammans med sin pappa och det är sånt som de lär sig i skolan. Så att det här är en stor utmaning, skulle jag vilja säga. Sen är det en annan sak som, som jag och vi på webbstjärnan funderar väldigt, väldigt mycket kring. Vi funderar väldigt mycket kring... Vi säger att vi ger bort någonting gratis. Och mycket på webben är gratis. Och sociala medier ja, de bygger på en idé om att det är gratis. och I diskussionen kring sociala medier så pratas det finns ett socialt medium som är socialt. Det heter Facebook. Alltså det är liksom Pratar vi sociala medier så tänker oftast inte folk på Youtube, Wikipedia, bloggar. Man tänker oftast på Facebook. Jag fick ett telefonsamtal tidigare idag från en lärare som sa så här. Ja, jag tänkte komma i eftermiddag, men ska ni prata om hur man jobbar med Facebook i skolan? Nej, sa jag, vi ska inte jobba. Vi ska inte. Jag tänker inte prata så mycket om hur man ska jobba med Facebook i skolan. Nej, då vill inte jag komma. För, för honom var det nämligen så att det var det som var det sociala mediet. Många av de här sociala medierna som är gratis, och vi är också gratis och vi stödjer sociala medier, de bygger på att man som elev och som lärare skapar ett avtal med en multinationell part. Man skapar ett avtal med Facebook, till exempel. Jag väljer det som exempel. Med Facebook är det så att man kan fråga sig, kan man göra skolarbete på Facebook? Och I vilken omfattning kan man göra det? Kan man ha elever och samarbeta på Facebook och säga Nej, men ni löser den här uppgiften på Facebook? Jag tvivlar på att man kan det. Jag tvivlar på att man får eller ens... Jag, min, Det här är min... Det här är mitt ställningstagande. Jag tycker inte att skolarbete ska lösas genom att barn måste ingå ett avtal med en tredje part. I den gamla skolan, den som jag har gått i och den som jag har jobbat i den, där fick man en lärobok, men barnen behövde aldrig gå in ingå ett avtal med läroboksförfattaren eller med själva plattformen för att kunna jobba med den. För att vi ska kunna jobba med ett sånt socialt medium som Facebook eller jobba på Facebook, då måste de faktiskt använda det på Facebook. Det finns ingen skollicens för Facebook. Det är inte skolan som kan ingå avtal där. Jag är tveksam till att skolan kan göra det. Jag vet inte, det. det måste ni fråga era jurister om. Det finns andra aspekter på sociala medier och det här är de svåra sakerna. Det är det här som ingen... Eller jo, det är många som pratar om det. Det är jättestor diskussion kring avtalen och vad avtalen innebär. Och ni vet ni har sett, ni kanske alla är jag är Google-användare. Jag använder Google jättemycket. Jag använder Facebook också jättemycket. Och jag har använt det tillsammans med elever, så att jag är inte nån storsyndare. De här avtalen, har ni läst dem? Brukar ni läsa avtalen när ni ingår, en, går med i en tjänst? På? Jag är med i nästan alla sociala medier. Jag känner som jag är med i alla. Det är jag inte. Jag är inte med alla men jag har läst väldigt få avtal. Genast pratar man om integritet och så säger man ja men de unga har ingen integritet, säger man sen. Det är ju en stor fara. med de här sociala. Alltså, När man problematiserar sociala medier så, så kommer man alltid in på integritetsaspekterna. Och så säger man problemet med sociala medier är integriteten. Och ungar har ingen integritet. Därför kan vi inte jobba med sociala medier i skolan. Jag har varit ute i skolan idag faktiskt och träffat en grupp gymnasieelever. För att prata just om integritet. Och vi pratade, förra gången pratade vi om deras sätt att se på integritet. Kontentan av det var att de hade nog mer integritet än vad jag hade. för De var väldigt noga med att på Facebook skilja mellan mamma och kompisarna. Och det var väldigt tydligt. Liksom. Man ville inte ha mamma på Facebook, men man ville ha kompisarna där. Jag gör ingen skillnad, jag har både mamma och mina kompisar på Facebook. men och sen så Idag så har vi pratat om ifall jag har integritet eller inte. De har fått undersöka vem är Kristina Alexandersson på internet. De fick liksom fyra veckor på sig och frågan med sig. Vem är Kristina Alexandersson? Och Sen kom jag tillbaka fyra veckor senare och de vågar knappt titta mig i ögonen. De vågar liksom inte titta på mig, Därför att nu har de liksom sanningen framför sig. De har tankekartor som beskriver vem är Kristina Alexandersson och så pratar vi om det här och så säger de, och kontentan som de kommer fram till, ja det här är du på internet. Allt det här är du. Men du har bra integritet, säger de. Alltså, du, har, du sprider jättemycket. Och vi vet allt om dig. Vi vet allt om var du jobbar och vi vet vad din familj heter och vi vet vad din man heter. och Vi vet var du bor och vi vet vad du har för telefonnummer och vi vet vad du har jobbat någonstans. Men, men du har bra integritet, för du berättar ingenting om dig som person. Och så säger jag det. Ja, jo, jag har nog bra integritet, kanske. Men det finns någon som vet ännu mer om er. Om ni kunde ta reda på allt det här om mig på en och en halv timme, ungefär. För det är ungefär vad ni lägger på läxan. Hur mycket tror ni att Facebook vet om mig? sa jag. Och då, de vet ju att det är nog lurigt med den där frågan. Det är någonting som är lite konstigt bakom den. För jag sa, Då säger jag det, berättar jag det. att det stora problemet är ju inte att jag lyckas ha integritet ifrån till min mamma, eller min man, eller mina vänner eller ni. Det problemet är att vi inte har någon integritet ifrån till Facebook. De vet allt. De, de dataminerar hela tiden. Det är lite läskigt, faktiskt, med integritetsaspekten på Facebook. Jag vet inte om ni brukar logga ur när ni lämnar Facebook. Usch, vad jag skrämmer er. Ni kommer aldrig våga jobba med internet! Jag tror på internet. Jag lever på internet. Jag bor på internet ibland, känns det som. Jag andas internet, jag jobbar på internet. Jag är uppkopplad dygnet runt. Jag loggar nästan aldrig ut från Facebook. Sorry. Och jag vet allt det här. ni, ni förstår. Jag, jag, menar, jag borde ju vara så smart att jag loggade ut. Jag borde göra som min mamma. Min mamma är min stora förebild, här, för hon loggar alltid ut. Min mamma loggar ut där för att hon vet. Nej, Hon vet inte. Hon fick reda på det lördags. Jag sa det till henne. Jag är så stolt över dig, för du loggar alltid ut. Trots att det är så jobbigt att skriva ditt lösenord. så loggar du alltid ut. Och Det är så bra, för jag kan alltid ta dig som exempel och säga så här. min mamma hon har förstått det här med Facebook. För Facebook, Om man inloggar på Facebook så kan Facebook se precis varenda sida som ni besöker på webben. Och de för faktiskt en logg på det i sitt system. Varje sida där det finns en sån här gilla-knapp eller rekommendera-knapp. Så finns det alltså cookies här i webbläsaren som följer precis vad ni gör. Och så sa jag till mamma, jag är så stolt över dig för att du ser till så att Facebook inte vet vad du gör. Ja, men jag har slutat att logga ut, säger hon då. Ja, det var ju inte så bra, säger jag. Nu kan jag inte ha dig som exempel Jo, jag ska börja igen, säger hon då. Så integritet det som är svårigheten är ju att vi inte riktigt förstår vad det är för någonting. Vad det innebär, det innebär, här nya landskapet innebär och hur det fungerar. Och Jag tycker ju det här är spännande Och jag tycker det är spännande. Och jag jag tycker tycker det det är är spännande. spännande i förhållande till allting som har med vår verklighet att göra. Och Jag tycker att ni har en viktig roll Ni har en viktig roll i att försöka förklara, försöka titta på avtalen Försöka visa hur de här tjänsterna fungerar. Visa hur sociala medier fungerar och hur de är strukturerade. Och att de hela tiden faktiskt styr ett informationsflöde som vi tar del av. För Det är ju så här... det där är också någon föreställning. Jag vet inte riktigt hur många vänner ni har på Facebook. Jag har 366 har jag numera. Förut hade jag 365, det var lite lättare. Jag har 366 vänner. Jag tror att jag har 366 vänner som är ganska, de är ganska dåliga på att vara på Facebook. För jag ser ungefär 20 av mina vänners uppdateringar. Jag vet inte hur många vänner ni har, men hade man 366 så borde ju uppdateras hela tiden. eller hur? Men ni vet, precis som jag vet, att Facebooks algoritm det vill säga det som jag ser i nyhetsflödet, det beror ju på vad jag har klickat på och beror ju på vad mina vänner har delat på, och vad jag har delat. Så Facebook har ju liksom gjort en profil av mig. Så här, det här är Kristina Alexandersson. Hon gillar plastleksaker. Hon gillar bilder, eller ja, bilder har en tendens att öka. och Det kommer också komma upp i den här Facebook-algoritmen. så Jag kommer inte se allting som alla mina vänner uppdaterar utan jag kommer ha mer benägenhet att se vad min före detta pojkvän om jag nu har en sån på Facebook... Vad han... Ja, det, är fin, det är liksom... Det är som, <går> fundera på vad ni ser i ert Facebook-flöde. För det beror faktiskt på vad ni klickar och vad ni ståkar. Om ni stalkar, klart ni inte gör. klart ni inte gör! Det klart ni inte gör! Förlåt! Det, det finns alltså... Det här integritetsaspekten är intressant. Den är intressant att belysa och den är väldigt utmanande, Därför vi tänker oftast inte på det. Det finns andra aspekter på integritetsaspekten som jag tycker man också behöver diskutera. Och det är det här med hela vår värdegrundsdiskussion. Skolan bygger på att... Jag tycker att skolans viktigaste uppgift är att förmedla de grundläggande värderingarna. Det vackraste ni gör det är att förmedla de mänskliga rättigheterna. Så värdegrunden är för mig liksom, nyckelord för mig att vara lärare. Jag, ibland tänker jag att det beror på att jag är samhällskunskapslärare och älskar de mänskliga rättigheterna, men, men någonstans är humanismen helt centralt. Eh, det här citatet är hämtat från en Youtube-film eller under, bland kommentarerna på en Youtube-film, apropå integritet förtal, hela den här svåra biten. Allt det här som, allting som internet alltid har förknippats med nämligen nätmobbning, att vi är elaka mot varandra och så där. Allt det är ju det positiva som Cecilia pratar om. Det, det ser man inte så mycket av om man styr en klassblogg. Men det här finns också, och jag tycker att man behöver belysa och diskutera det i förhållande till sociala medier, i synnerhet tillsammans med elever. Har ni youtubat lärare någon gång? Har ni youtubat nåt? Ni förstår vad youtube är. Det är när man googlar på Youtube. Fast det borde ju heta youtube, eller hur? Om man youtubar lärare då är ju Google väldigt generös. För Google vill ju... Oj. De vill ju kunna hitta det ni vill hitta innan ni har tänkt att ni ska vilja hitta det. Så om ni YouTube är lärare, så får ni inte bara... Eller vad tror ni att ni får för autoutfyllnad av Youtube? Får ni lärare? Snälla lärare. Vad tror ni att ni får? Vad är den vanligaste sökningen på lärare på Youtube? Dumma lärare. Dumma lärare. Va? Lärare, på YouTube. lärare får damp. Lärare får damp, Precis. Det är den vanligaste sökningen. Och där hittar man också bilder som är uttryckligt kränkande. Som är smygfilmningar av lärare. Det här eh, citatet är hämtat från Youtube. Det är hämtat från en sån film. Den filmen är väldigt, väldigt eh, kort. Den går i princip ut på att eh, vi som sitter bakom kameran vi sitter ute i en korridor vi ser en, vi ser en grupp elever, eller Vi anar en grupp elever. Vi ser inga ansikten, vi ser några ryggar. Vi ser en stationär mobilkamera som går. Och vi ser en elev som går fram, knackar på dörren och så springer han eller hon tillbaka och sätter sig och väntar. Det är tyst. Alla väntar. Jag väntar, de väntar. Vi väntar på liksom, scenen. Vad ska hända? Vi vet ju att nåt ska hända. händer ingenting, det är alldeles tyst. De går fram en gång till och knackar igen. Sätter sig ner. De här, det här är en lek. Den leken. I bästa fall är det en lek, i värsta fall är det en jakt. En jakt. Och de vet redan vilket bytet det är. De vet redan att de kommer att vinna. De vet att de kommer att få det de är ute efter. Andra gången de knackar, så tar det en liten stund, så öppnas dörren. Och ut kommer en lärare. En lärare som, är, som har en hel klass i sitt klassrum som hon jobbar med. Som hon har fullt, antagligen har fullt arbete med att hålla ordning på. Ni vet hur det är att vara i ett klassrum. Ni vet hur mycket jobb det kan vara att 30 ungar. Och samtidigt bli störd. När hon kommer ut så är hon arg. Hon har blivit störd tidigare. Hon kanske blir störd flera gånger den där lektionen. Det vet inte jag. Det framgår inte av filmen. Jag ser bara det här korta ögonblicket. Hon kommer ut och hon tokskäller. Alltså bokstavligt. Och bara skäller och skäller och skäller. Och frågar vem av er är det som har gjort det här. Vem av er är det som stör mig. Och, va? och Hela filmen går bara ut på att förnedra henne. Och förnedra hennes... Alltså, he alltså hennes utbrott. Eller visa hennes utbrott. Dokumentera hennes utbrott. Man skulle kunna se den här filmen som en film som är ett rop på hjälp. En önskan till ett samtal om så här är vår skolvardag. En dokumentation som de skulle kunna gå till rektorn med och sagt. Så här är det Ni kunde de ju inte, där för att de har ju jagat upp den här stämningen själv. Men istället så dokumenterar de och så lägger de ut det på nätet för att visa så här. roligt det är i skolan. Eller, så här är hon. Och i den här, under den här filmen, som har visats 20 000 gånger... 20 000 gånger har den här läraren visat... Hon vet troligen inte om det. Och vi trodde inte om att hon var filmad. I den här filmen så finns det också antal kommentarer, bland annat den här. Den här kommentaren. Det är inte jag på filmen, men jag tycker att det är kul att se sin gamla lärare få sina utbrott igen. Det vill säga Den här läraren har ett sånt humör, Eller så vet de det och så driver de fram det. Den här kommentaren valde jag därför att den här personen, verkligen han, tar, han eller hon, tar ställning och säger men du är ju väldigt cool som är kate och gömmer dig bakom din dataskärm. Det är däremot patetiskt. Det vill säga, Han tycker att de här eleverna borde göra något annat än bara lägga upp den på Youtube. Kanske gå till rektorn, kanske prata om det, kanske försöka göra något annat. Kanske inte leka den här leken. Det här förekommer ju också i sociala medier. Och det här kan vi inte heller blunda för och säga så här, nej det finns inte. Det här är också en fråga, det här är en, utman det här är en stor utmaning. Det här är kanske är den största utmaningen med nätet. Det här är också ett exempel på en smygfilmning. Det är en amerikansk pojke som hade en, eller, han hade en dejt med en annan pojke. Och så smygfilmade hans rumskamrater det. Och han valde att ta livet av sig när de hade publicerat det på nätet. Alla de här aspekterna behöver man också diskutera. Vi måste diskutera vilka är vi är. Vi blir inte mindre människor för att vi använder teknik och så vidare. Jag tycker att här i skolans, skolans och våra, vi vuxna... Jag måste verkligen säga det. Vi vuxna föräldrar vi har ett jättestort ansvar. och Vi har ett ansvar att förmedla kunskap och värderingar. Vilka vill vi vara? och Vilka vill vara på nätet? och Vad kan man göra och får man inte göra? Förtal är inte okej okay på nätet. Det är inte okej okay någonstans. Kränkningar är inte okej okay på nätet. Ni får inte göra så. Vad ska man göra när man får tag i en kränkande film? Ja, man ska flagga den. Den ska bort. Och sen kanske den dyker upp igen, men då får man flagga den igen. Vi har ett ansvar. Det ansvaret måste vi ta. Och vi måste lära även de unga att ta det ansvaret. Jag brukar berätta om min son som fick ett fantastiskt mejl från en annan kompis som hette Hemlig. Och Hemlig berättade för min son... Vi tycker inte om... Johan och Kalle tycker inte om dig, bara så du vet. Och han blev ju jätteledsen, otroligt ledsen. Det var en kränkning av honom. Han var åtta år då. Eh, och det vi gjorde det var att vi... Vi rapporterade, precis som man ska göra. Vi rapporterade till abusecentret på den här tjänsten och den här personen blev avstängd. Sen gick min son tillbaka till sina kompisar och frågade vem av dem var det som skrev såna taskiga saker till honom. För Han kunde ju räkna ut att det var en av dem. För det var ju bara de som visste vem han var. Och hur skulle man annars kunna veta vem Johan och Kalle var? Det är ju hans kompisar. Han fick inget svar. Andra aspekter på sociala medier som jag tycker att man ska belysa... Jag är samhällskunskapslärare, det märks. Jag tycker att man ska diskutera den arabiska våren och rollen som sociala medier hade. Och Jag tycker att man ska göra det med kritiska ögon. Jag tror inte Man ska bara tro på det de säger. Jag tror faktiskt att man måste fundera. Hur fungerade det där egentligen? Var det så att de... Liksom Arbetade upp hela den här revolutionen på Facebook eller inte? Är det möjligt? Och där tror jag att ungdomar och elever som är på Facebook är ganska medvetna om att det är nog inte så det går till. Det var inte så det gick till. Den arabiska våren startade inte på Facebook, den skedde inte på Facebook, den skedde på gatorna och den skedde med helt vanliga medel. Det man använde sociala medier det var till att sprida till oss i omvärlden. Jag tycker att man ska ta upp såna här saker. Barack Obama. Kan man bli Blir man president genom sociala medier? Är det liksom sociala medier som gjorde att Barack Obama blev president? Och ifall det är det, kan vem som helst bli president med hjälp av de här medierna? Jag tror inte det. Jag tror inte att det är så enkelt att det var Barack Obama blev president bara genom att han hade sociala medier. Jag tror att det berodde på att han hade massor med pengar han hade massor med kunskap. Och att han lyckades utnyttja de här sociala medierna. Och jag tror att det kan ni också göra. Jag tror faktiskt det. Jag tror lite av att den här diskussionen om skolan och lärarna och hur, hur barmligt dåliga eller bra vi än är vi skulle ju använda såna här kanaler för att själva sprida vilka vi är och vad vi gör. Här har vi faktiskt ett verktyg för det, och jag tror att vi har kunskapen. Ja, pedagogiska verktyg var jag skulle prata om. I Alla de här aspekterna som jag är inne på. Jag anser att det är också pedagogiska aspekter på sociala medier. Och Jag tycker att de är utmanande, spännande, kanske mer dynamiska än bara det här diskussionen om det pedagogiska medlet att använda det för till exempel ett romansamtal. Jag använde det när jag undervisade som bloggen som heter Romansamtal. Och Jag använde det väldigt, väldigt traditionellt. Det vill säga, jag använde sociala medier och bloggar för att föra ett traditionellt klassrumssamtal. Mina upplevelser var precis som Cecilias. Det vill säga att Jag fick ett mycket mer vibrerande samtal där de faktiskt lyssnade på varandra, där dokumentationen var fantastisk. Men samtidigt så var det så här att när jag såg det här, så var det... Åh, gud! Varför har ingen talat om för mig att det här finns? Samtidigt så insåg jag att jag kommer drunkna. De kommer skriva ihjäl mig. Jag kan inte hantera det här. De skriver hur mycket som helst, och de skriver fantastiska saker. Hur ska jag bedöma det? Hur ska jag hantera det? Helt plötsligt stod jag inför det där att jag förut hade haft svårt för få vissa elever att skriva någonting. Jag hade ju andra elever som skrev hur mycket som helst och som de förväntade sig att jag skulle läsa också. Alltihopa. Och Därför måste man också hitta strategier för att kunna hantera den informationsmängd som kommer i de här sociala medierna. Jag tycker otroligt mycket om det, för jag, det jag såg det var ju att Helt plötsligt så blev inte jag, jag upplevde ju alltid mig själv som lärare som den som var huvudpersonen. Jag vet inte varför jag trodde det. Eh, naivt. Helt plötsligt så upplevde jag att de är, Jag har inte alls med mig som huvudperson. De, de är huvudpersoner i sina universum och de lyssnar mer på varandra. De är mycket mer intresserade av varandra. Så när jag kunde få det att fungera och få dem att inse att jag kommer inte att läsa, jag kommer inte bedöma allt utan allt är en process där jag bedömer slutprodukten. Men jag tycker att andra förtjänster med sociala medier är att man har möjlighet att lära av. Skapa något tillsammans. Man har också den här transparensen. Den tycker jag nämligen är... Det var därför jag var inne och nosade på dig och frågade om det här med plagiat om du upplevde det som ett problem. Just det där att man kan lära av andra, det tycker jag är en styrka. Att inte vi befinner oss i Jan Björklunds skola där alla ska kunna allting i huvudet. Alltså, där all kunskap ska bara sitta här. Det är ju... Ja... jag vet, ja, ja. Det kanske är så det ska vara. Jag vet inte. Jag tror att man måste lära sig av varandra och jag tror att man lär sig genom att spegla sig i andra och se vad andra, hur andra reflekterar kring det. För Det är inte alltid så himla lätt att se många perspektiv. Ett väldigt fint exempel på det, det är 6B det är också ett exempel från webbstjärnan. Det är en lärare som heter Sandra Visting som hade en matteblogg tillsammans med sina elever. Och De fick vanliga matteuppgifter. Kan ni skriva en räknesaga saga som förklarar ekvationen x plus 34 lika med 152? Och sen, när du har gjort det så vill jag att du tittar tillbaka på förra, förra veckans uppgifter och talar om vem som skrev den bästa räknesagan och varför du tycker så. Och så gör en sida i matteboken. Det är läxan. Och det fina är att sen så Skriver de sina mattesager Så jag får läsa, eller den som kommer sist får läsa om den vill. Den behöver ju inte, men den kan ta del av 30 andra elevers mattesager. och få andra perspektiv på hur de resonerade kring att lösa den uppgiften. Och alltså lära sig att det finns inte bara ett facit, det som finns längst bak i boken utan det finns många sätt att tänka. En annan version på det, det är den här bloggen som också bygger på att man får en gemensam uppgift och sen så diskuterar man eller man skriver sina egna reflektioner. Jag använder sociala medier, eller bloggar, jag har använt bloggar också, framförallt för att samla saker. Det där med att sa jag tyckte du formulerade det också så fint, Cecilia. Det där med att man blir lite kär i det man gör. Man sparar på det. Och Det, där måste vi också, det är också en sån här fråga som... Det är en pedagogisk fråga som ingen ännu riktigt har formulerat. Hur länge ska det vara där? Då? Har ni kvar alla era matteuppgifter, alla era skoluppgifter från er skolgång? Jag var glad när jag kunde kasta den här. Jag vet inte om ni är barn av 70-talet, men jag är barn av 70-talet. Jag hade den här matteboken med det här glada ansiktet. Är det någon annan som hade den? med En sån här stor fint. Hej Matematik heter den! Ja, Hej Matematik heter den. Ja. den! Hej, Matematik heter den. Jag var glad när jag kunde kasta den för då kände jag så att Åh, äntligen har jag lämnat skolan. Eller ja, nu kastar jag ju den. Äntligen har jag lämnat ettan. Men jag förstår det där, man känner att man vill samla och skapa portföljer. och så. Jag använde portföljtekniken för att samla material. Det här är en av mina klassbloggar där mina elever har skrivit om hur det är att ha svenska med mig. Ja, ni ser. Bilden är alltså en utvärdering av mig som svensklärare. Den säger allt, tycker jag. Den är jättefin. Det fina är inlägget under där eleven förklarar precis vad han har tänkt när han valde den här bilden. för då säger han så här. Ja, jag har haft dig sin årskurs två. och har dig i svenska det är som att befinna sig i, på öppet hav i dimman. Och så helt plötsligt så ser man någonting som man tror att man är på väg mot. Och så tänker man, ja det är dit vi är på väg. Det är dit! Och Så ger man sig iväg dit och så tycker man att det blir lite klarare och så helt plötsligt så försvinner det bara in i dimman och så, så vet man inte längre var man är på väg. Så är det att ha svenska med dig. Det här är deras. Det som jag är fascinerad över med den här uppgiften, det är att den är skriven för mig. Eh, tillsammans med 30 andra elever som har mig som lärare, så den borde heta Svenska med dig. Uppgiften borde ha varit inlämnad och skrivit svenska med dig. Men han har inte skrivit svenska för mig, utan han har skrivit svenska med Kristina. Han har skrivit den för att han tänker sig att han har en extern läsare. Och den läsaren är ni. Det vill säga, inlägget är inte skrivet bara för mig. Det är skrivet även för det mediet han befinner sig i. Och den aspekten, den realiteten är tillför mediet. Alltså, det tillför en form av känsla av autenticitet och äkthet och att man befinner sig nästan i ett skarpt läge. Och det är fina är ju att de skriver det här på en offentlig blogg om sin offentliga svensklärare och de vågar ändå vara ärliga. Det tycker jag är helt fantastiskt att man vågar skriva att det är som en dimma att ha dig som svensklärare. Ja, Cecilia har varit inne på allt. De hjälper varandra, processen kommer fram tydligt. Jag vill slå ett slag Precis som Cecilia, också, för det här sociala mediet. För det här är ett socialt medium. Vi ser det ju inte vi pratar inte så mycket om det som ett socialt medium. Vi pratar ofta om det, eller jag vet inte hur ni pratar om det. Hemma hos oss pratar vi om det som, som Wikipedia. Och så kommer min tioåring. – Hej, Eh så kommer han hem och så, så säger han så här, pratar vi om Wikipedia i skolan. Det var väl bra mamma? Jag bara, ja det var jättebra, vad roligt! Eh. Och, sen, och så är han jättestolt, för du tycker det är viktigt och det är en bra källa och så där säger han. Ja, säger jag, det är en bra källa. Och sen kommer han hem för, för två veckor sedan och så säger han så här, du mamma, vi ska göra en uppgift om Västmanland. Och vi ska ha fem fakta om Västmanland. Ja, säger jag. Vad bra. Varför fem fakta? Ja, det är fem fakta. Nej, du får skriva tio. Um, för jag förstår inte varför det ska vara fem. Vad är det där med fem? Fem fakta och tre källor. Känner ni igen dem? Har ni använt dem någon gång? Ja, tre källor har jag använt många gånger. Mm. Vad är det med tre källor? <laughs> vad är det med dem? Liksom? Ah. Uh, förlåt. Då kommer hem och så säger att ja, vi ska ha fem fakta om Västmanland. Jaha, säger jag, och vi får inte använda Wikipedia. Och Då frågar jag varför. då? Ja, för Därför kan vem som helst skriva vad som helst. Det kan stå fel felaktigheter där, helt enkelt. Jaha, säger jag då. Och hur vet du det? Eller hur vet din lärare det? Ja. Men vem som helst kan gå in och redigera och så kan de skriva vad som helst. Vem som helst till cowboy eller vad det nu är. För något. Ja, säger jag så här till honom. då att ja, Jag håller med om att är säkert är en väldigt bra källa. Men varför är den bättre? Kan du förklara det för mig? Och då, Han är tio år. Han har fått en fröken som har skickat hem honom. Och så, så blir han liksom ut, liksom utpressad av mamma som är 30 år äldre. Kanske inte 30 år klokare, men, men hon är 30 år äldre och har bra mycket mer på fötterna i sin argumentation. Och Han sitter bara och säger att ja, vi ska använda Nationalencyklopedin för det är det som är i skolan. Och det finns bra. Men nu ska du göra läxan hemma. Vad ska vi använda då? då? Och vi tittar på Nationalencyklopedin och vi försöker faktiskt använda den. Men det går ju inte, för det står ju inte ens fem fakta i den artikeln om där. Eller ja, det kanske står fem fakta, men det går inte att få ut. Så istället så ger vi oss in i det mildrande verket av Wikipedia. Och Han får gå tillbaka till sin fröken och förklara att hans mamma kan bjuda dit Wikipedia. Så att de faktiskt får lära sig att Wikipedia är också en fungerande källa och hur den fungerar och hur de ska värdera den. Det här är ett supersocialt medium. Eh, och Det sociala sker kanske inte just på den här sidan. Men på den här sidan har ni varit inne på den på artiklarna? Ni ska inte kanske välja det futuristiska manifestet som artikel för att titta på den sociala biten av Wikipedia. Men titta på Göran Persson, till exempel, eller titta på någon annan levande person eller på en kontroversiell fråga som Israel-Palestina. Helt plötsligt ska ni se att det här är ett, en, en verksamhet som myllrar och lever. Här är det fullt med människor som bara liksom vill diskutera varför det här ordet eller hur man vinklar den här aspekten. Ifall det där ska stå med om Göran Persson eller inte. Så det finns verkligen en social dimension där man faktiskt umgås kring det här. Och Sen är ju också det sociala att du kan gå in och redigera och när du redigerar så kan du också skriva en kommentar i förhållande till vad du har redigerat. Så Utifrån ett källkritiskt perspektiv så så finns det väldigt många sätt att värdera den här källan på. Och det, ett, ett, det argumentet som jag inte köper det är när man säger att vem som helst kan redigera den, och därför är den inte trovärdig. Om man däremot säger så att den här artikeln är inte är trovärdig, därför att... Då kan vi börja prata om att man faktiskt har värderat den här källan. Men då måste man titta på diskussionssidan, man måste titta på redigeringshistorien. Man, måste, eller man kanske inte måste titta på den, men man måste titta på historiksidan för att se om det här är en artikel som är levande eller inte. Jag tror att man alltså verkligen behöver förstå det här sociala mediet för att kunna använda det eller kunna värdera det, om det är nu det som är det centrala. i förhållande till det. Sen så kan man ju också använda det precis som du är inne på att man skulle kunna låta elever skriva eller bearbeta eller lägga till information. Eh, det tillför ju också komplikationer. Eh, jag använde den här... Var anledningen till att den här artikeln ligger uppe det är för att när jag skulle jobba med mina treor och vi skulle jobba med sociala medier... Vi skulle göra moderna manifest. För sociala medier är ju en verksamhet som går ut på marknadsföring. Att man marknadsför en idé eller en person eller så. Och jag älskar modernismen. Jag är en sån där... Och jag önskar att jag hade levt då. Jag hade önskar att jag hade liksom gått där på Montmartre tillsammans med och Picasso och Braque. Och jag liksom hade fått upptäcka kubismen eller skriva den första surrealistiska dikten. Eller fått vara dadaist. Tänk och fått vara dadaist. Jag älskar verkligen lyrisk modernism. <laughs> bara, det är mitt... Jag älskar det här manifestet. Därför... Och jag är en sann humanist, tro mig. Men jag tycker om det här frustrande, levande språket som bara som jag bara tänker, det här är 1900, tidigt 1900-tal. Vi vill besjunga kärleken till faran, förtrogenheten med energin och oförvägenheten. Mod, djärvhet och uppror ska bli gru grundelement i vår po poesi. Litteraturen har hittills förhärligat den tankfulla stillheten, kärleksruset och sömnen. Vi vill förhärliga den aggressiva rörelsen. Den febriga sömlösheten, språnget sarkomotalen, örfilen och smockan. Och sen fortsätter det här manifestet bara och blir bara värre och värre och det blir bara mer och mer våldsamt. Liksom. Futurismen landar ju i fascismen, det vet ni, va? Men, men jag tycker om det här unga, liksom, levande språket. Det finns ju även i de här medierna. Jag menar 1910-tal var det flygblad som gällde, idag är det Youtube. Har ni sett den här filmen? Jag tittar ju på den. Ska jag försöka inte prata så mycket? Tror ni den går igång eller? Den funkar inte. Jag borde ha en länk här. Det var ingen länk där. ska jag byta webbläsare. Varför är ingen länk? Jo, den kom. Gjorde du inte det? Nej. Ja, visst, visst gjorde den det. Nu ska vi se. Vi provar igen. Det borde vara där. Det borde vara en länk. Det brukar vara en länk. Nu ja. ska vi se. Var var jag någonstans? Där var jag. Tror ni att det går? Det ser ut som den länken. Ja, det. det länken, ligger på, länken ligger på den där, ifall den ligger där. Äppelklicka. Ja, jag får. Vi plockar in en vanlig. Ni vet att det var... Inte för, inte, var det förra veckan? Nu kom den. Förra veckan det var eh, en sån här eh, kla klassresa till eh, Djursholm. Den såg ni i media, eller hur? Eh, på Solsidan. Jag vet inte. Där. Den där. Eh, titta, här är den ju. Eh, jag har ingen ljud på den. Det kanske jag ska ha. Vad tror ni? Eh, tror ni jag kan hitta rätt storlek där också? Gud, vad svårt. Tekniken är inte min vän. Jag är inte så teknikintresserad, kan jag ju långt säga. Eh. Det verkar inte gå. Har jag ingen uppkoppling, tror ni? Ja, det är inget ljud. Jag har inget ljud, nej. Men jag kommer inte upp på den i alla fall. Ja, I alla fall Det här skulle jag vilja säga. I, eller identifieras som ett modernt manifest. Ni får titta på det hemma, helt enkelt. Ni missar den. Det är en, det är en propagandadokumentär för Svart som är ett anarkistiskt nätverk. De har även gjort en film om, om och om i den biten. Jag, jag rekommenderar verkligen att titta på den. Källkritik och källdiskussionen blir väldigt aktuell. Vem är avsändaren? Varför gör de det här? Vad vill de uppnå? Precis som den diskussionen jag hade alldeles nyss om Facebook så tror jag att man behöver kanske ha den om Twitter också. Ska man kunna göra skolarbete på Twitter i och med att det innebär faktiskt att barnen skulle Ingår ett avtal med en tredje part och vad gör ja, den? Lever den parten på? Jo, ja, den lever på data och så vidare. Jag tycker att Twitter är ett intressant verktyg att titta på. Det är intressant att titta på vad som händer, för det är en öppen kanal. Till skillnad från Facebook, som är en sluten kanal. det vill säga Vi befinner oss i någon sorts, på en sluten webbplats, så är Twitter öppet. Eh, Mattias Klang har beskrivit det som att Twitter är som ett cocktailparty. Du är antingen där eller så inte. där. Och Är det där så kan du samtala öppet och bli berusad och berikad. Eller så kan du ställa dig i ett hörn utan att prata med andra, men då blir du bara full. Jag menar inte att skolan på något sätt ska använda Twitter för att göra barnen fulla men, men jag tror att man kan använda Twitter för att titta på hur samtal sker. eller hur ett samtal går till, Att göra analyser, och det finns ganska enkla analysverktyg där man kan titta på Twitter profiler. Det här är en, en, en elev till mig som har tittat på sitt eget twittrande för att se vilka han pratar med. Och Det här kan man göra på vem som helst. Det kan man göra På mig eller på någon annan Twitterprofil. Man kan göra det på en kändis. Och då kan man se vem pratar de pratar med och hur. pratar de? Och vilka pratar de mycket med och varför? gör de det? Och här kan man faktiskt titta helt och hållet på hur ser egentligen den här kommunikationen ut som är så demokratisk? Är den verkligen så demokratisk? Jag vet inte. Eh, Martin upplever säkert att han är demokratisk. Han pratar med nästan alla sina klasskamrater. Eh, men, men om vi börjar titta på de här riktigt stora twittrarna eller kanske politiker. Hur demokratiska är de i fördelandet av ordet? Och när svarar de och vad svarar de? Och Det har vi också tittat på. Väldigt enkelt. på. Hur har han gjort den här? Är det manuellt? Nej, gud nej. nej! Nej, nej, nej! Ingenting är manuellt. Det är det som är så bra! Eh, och Nu borde jag kunna vad den här heter. Vi får söka på diagram. Alltså det, finns alltså, det här är en, en... Twitters API är öppet. Det vill säga, vem som helst. Vet alla vad ett API är? Nej, då ska ni skaka på huvudet, för det borde ni inte veta. Eh, för att, en webbtjänst ska kunna, för att man ska kunna bygga tjänster i förhållande till andra tjänster så behövs det, vad heter det kopplingar, eller liksom lådor som kan prata med varandra. Så brukar jag tänka på API som lådor som kan prata med varandra. Twitter har ett API, det vill säga en kod som den som vill utveckla tjänster som bygger på Twitter som vill prata med Twitter, eller ta ut data från Twitter, kan använda. Det här är en sån tjänst som har använts för att illustrera hur och vem pratar folk med? Och det här är ju ett otroligt tacksamt och enkelt verktyg för att se vem pratar man med. Det kan vara bra att titta på sig själv och fundera på vem pratar jag egentligen med. Jag kanske bara pratar med. mig själv. Man får alltid några. Och sen är det roligt, för man kan se. Det finns en, en teori som handlar om att världen är liten. Och man kan verkligen se hur liten den sociala medievärlden är. Och det finns studier som säger att en tweet eh, kräver... Ja, den, den går ganska fort in, in i hela nätverket om den bara får ett visst antal retweets av tweets utav rätt personer, så kan den nå alla i hela världen. Liksom. Det är ganska små världar. Det, här. Och det får man ganska lätt syn på. Jag kommer inte ihåg vad verktyget heter, men jag kan berätta. för dig Alla de här samtalen som vi pratar om är asynkrona det vill säga de sker väldigt sällan i tid och rum. Vi chattar inte med varandra. Eller ja, man kan ju chatta med varandra, det är också ett socialt medium. Men mycket av kommentarer långsammare i långsammare sociala medier som Facebook där man kommenterar eller bloggar, de sker ju inte samtidigt. De sker ju med en viss fördröjning. och Det där är en stor förtjänst för då får man möjlighet att faktiskt reflektera inför vad man ska säga och inte säga. Jag vet att Cecilia var inne på det, även de tysta hörs. Jag vill även trycka på de möjligheter som Cecilia var inne på med till exempel att man kan publicera bilder. Men man kan också använda andras bilder och bygga egna bilder. Det här är ett försök från mitt håll att använda en av Carl Kurmans bilder och så lägga en bild som jag själv har tagit. Creative Commons är en sån möjlighet. Jag vet inte om ni känner till Creative Commons. ni inte gör det så har Skolverket kommit ut med en liten broschyr som förklarar licenssystemet och hur det fungerar. Och sen har vi en föreläsning om det i slutet av mars. Visst är det det, Elisabet? 15 mars, tror jag. Ja, 15 mars. Jag Utifrån ett skolperspektiv och i förhållande till marknadsföring så är sociala medier också oerhört tacksamma för spridning. 15 mars. Eh, den här bilden är tagen av min son. Eh, det, är jag. det är jag som fotograferar Star Wars-leksakerna. Jag vet inte riktigt om jag sa det, det tror jag inte. Det här, eh, den här bilden har inte jag tagit då, utan det är min son som har tagit den. Det är Aron som har tagit den och han ska absolut erkännas eh, som upphovsman. Tacksamt att använda sociala medier för att sprida kunskap och erfarenheter och ert skolvarumärke, eller om ni nu vill bygga ett eget varumärke. Naturligtvis vill jag kanske att ni bygger någonting tillsammans med era elever. En klassblogg, och på så sätt visa vad skolarbete handlar om. Lärare generellt behöver bygga starka varumärken som bygger på att ni gör fantastiska saker i skolan. Sociala medier ger er den möjligheten speciellt om ni jobbar på den öppna webben, inte i slutna burkar. Jag brukar visa det här som exempel på spridningsmöjligheter. Det här är ett Youtube. Det här är sociala medier, Youtube är också ett socialt medium. Det här är ett klassiskt exempel. Eh. Känner ni till det? Nej, ja, kanske. Ja. Den är underbar, den här historien. De skulle flyga med United Airlines. Och så skickar de sina gitarrer in i bagageutrymmet. Och det de ser genom fönstret är hur United Airlines bagagepersonal bara slänger dem som går sönder. Och det de gör det är att de går hem på sin lia och så skriver de en sång där de förklarar precis det här hände. Sången går bara ut på att de berättar precis vad som hände och så har de en films, eller det. Och så la de upp den på Youtube och så får de viral spridning. Ja, ni ser ju själva. Det där med viral spridning, 10 miljoner. 970 000 gånger har någon tittat på den här videon. Alltså, 910 miljoner 970 000 gånger så har United Airlines namn eller deras varumärke dragits i smutsen. United Airlines erbjöd ju den här gruppen möjligheten att faktiskt spela in musik. De erbjöd dem pengar för att de skulle ta bort den här och pengar för att de kanske skulle kunna skriva en schysst låt om United Airlines. De sa nej. Um. Det här är ett klassiskt exempel på viral spridning och vi, alltså de möjligheter som sociala medier faktiskt innebär för viral marknadsföring. Det kräver, precis som allting annat, kunskap. Det är ju inte så att det sker inte av sig själv eller per automatik men någonstans måste man börja. Någonstans måste vi börja och någonstans måste vi våga. att ta oss. Och viral marknadsföring kan se ut på många sätt. Det här är viral marknadsföring för Microsoft och en av deras tjänster. Jag vet inte om ni har sett den. Det ser ut, det går inte, eftersom jag inte har någon internetuppkoppling så vågar jag inte ens prova. Ehm, det, för det kommer inte komma någonstans. När det kommer till viral marknadsföring så vill ju många utnyttja den. Nu är ju inte längre partiledare. Men jag har med det här exemplet ändå. För Det visar hur vi vill använda de här sociala medierna. Och Jag tycker att ni ska visa både på den möjlighet som viral marknadsföring har... Det här är också viral marknadsföring. Det här, det här, eh, den här skärmdumpen är tagen från Juholts fanpage precis efter avslöjandet av att han hade tagit ut hel ersättning från riksdagen. Och Då hade han gjort en Facebook... Uppdatering. Han eller hans medarbetare. Vilket vet jag inte. Och där han har skrivit... Jag har sedan 94 lämnat alla uppgifter skriftligen till riksdagen som ersätter dubbelt boende. Mitt hem, i Mitt hem är i Oskarshamn. Jag har varit säker på att jag gjort allt rätt. Ingen har sagt att jag har gjort fel. Och så står allting här i en fin förklaring. Det som är intressant här det är ju att dels så får han ju ganska bra spridning på det. Alltså Han får 1200 personer att gilla det här. Jag brukar fråga vad tror ni de gillar. Tror de gillar det ironiskt, eller gillar de GILLAR? Det vet vi ju inte. Det är också en sån diskussion vi behöver diskutera. Vad innebär de här vokabulären? Vad betyder GILLA egentligen? Och Sen är det 143 shares. Och så Varför delar man det här? Och sen så är det 2055 kommentarer. Ingen är hållts. Ingen. Jag måste rekommendera en bok. Den heter Filterbubblan. The filter bubble, och den är på engelska och den finns än så länge inte på svenska. Den kanske kommer på svenska. Han diskuterar just, i ett kapitel, vokabulären. Och han diskuterar just vad det här lilla ordet betyder. Och hur sofistikerat det valet ändå är. Frågan är om man skulle säga rekommendera istället eller gilla. Det är just det han diskuterar. De hade just det valet. Ska vi ta, välja gilla eller rekommendera? Den valde gilla, och det ger ju också att vi delar på ett visst sätt på Facebook. Och det behöver vi också diskutera. Nu kommer den igen. Vi glömmer också ofta i diskussionen kring sociala medier att det är teknik och Tekniken är inte per automatik värdeneutral. Den styrs av människor och människors värderingar. Alla de här stora företagen, Google, Facebook, Amazon brukar vi nämna men de är ju inget socialt medium, Twitter de styrs av människor och människors värderingar, och amerikanska värderingar. I synnerhet. Wikipedia också, styrs också av väldigt tydliga värderingar. Titta på det! Undersök vilka värderingar har Wikipedia Vad är de fem grundläggande pelarna för Wikipedia? Och varför då? Jag den. Ja, Jag skulle vilja säga det här med maktförhållanden på nätet, det är inte så enkelt att det var att världen bara blev demokratiserad. och Bara för att vi alla fick möjlighet att kommentera så blev det så att alla gjorde det. eller alla hade möj möjlighet att göra det. Maktförhållandena är fortfarande asymmetriska och kunskap styr. Och därför måste ni förmedla kunskap. Använda, fundera, reflektera, vara kritiska. Jag skulle vilja säga generellt så, så är det ingen enkel demokratisering skulle kunna innebära en demokratisering. Men då måste vi också ta makten för det. Då måste ni också se att er eller vår roll är att utveckla... Där är den. Jag ska försöka bläddra med mina bilder. ...att vår roll är att eh, medvetandegöra, diskutera... Jag hatar nya Powerpoint. Förlåt. Det är värdelöst. Den gamla Powerpoint är mycket lättare att bläddra bland bilderna ska jag kommer förbi här. Kan ni, vad ska oh. Kontentan av alltihopa i förhållande till sociala medier och det vi måste vara medvetna om det är att om vi inte betalar för det så är vi antagligen inte konsumenten. Vi är troligen varan som säljs. Och Den aspekten behöver vi faktiskt ta med oss. Men... Vi tror ju att vi kan vara ett alternativ. Och Vi tror att ni är ett alternativ och vi tror att ni kan lära av varandra. Jag tror att ni behöver lyssna, lära och jag tror att ni behöver använda. Jag tror att ni behöver jobba med kritiskt tänkande tillsammans med era elever. Använda. Vi tror på ”sharing is caring” och vi tror att vi själva är ett stöd och en möjlighet. Annars hade vi inte gjort den satsningen som vi gör. Och Punkt SE satsning bygger på att vi vill ge er möjligheten att jobba öppet, fritt och inte bundet av någon annan. Och Då kan man tycka ja, men blir vi bundna av er? Ja, det blir ni kanske. Ni, tar, ni behöver inte ha webbplatsen uppe för alltid. Vi tar bort den efter ett år. Vill ni ha kvar den längre så kan ni ju fråga oss. Då låter vi den längre. Vårt avtal går inte ut på att vi söker information eller data om er. Vårt avtal går ut på att vi ger er ett verktyg som ni kan jobba med. Därmed så ska jag säga någonting om mina bilder. Alla mina bilder ligger under Creative Commons. Alla bilder som innehåller Star Wars Gubbar är mina gubbar, utom den här bilden. Eller, alla är de är mina bilder. Alla gubbarna är min sons, brukar jag förenkla det som. Jag får leka med dem, jag får fotografera dem på tre villkor. Det så att jag berättar att det är Arons gubbar. Det är inte någon av hans bröder, utan Ni får inte tro det. Det måste framgå väldigt tydligt, det är Arons. Det andra villkoret... Ja, det är det första villkoret. Det andra är att jag får inte låna ut dem. Alltså, ni får inte låna. Jag är ledsen. Han är rädd att ni förstör dem eller att de försvinner. då. Det tredje villkoret är att jag ska göra dem kända på internet. Jag får använda dem om jag gör dem kända på internet. Jag gör mitt bästa. Därmed ska jag säga tack och fråga ifall det finns några frågor. Min presentation kommer att ligga på Slideshare på Carl Alexandersson. Där den är den fri att ladda ner under en Creative Commons-licens. Fri att sprida, fri att använda och bearbeta. Jag tror det Vad? Viral. Viral marknadsföring det är allting som är kopplat till digitala medier och hur man sprider det digitalt, Det vill säga att någon annan delar det. På Youtube så delar vi det på Facebook. vi tittar, alltså Det är viral marknadsföring. Kan man säga. Mm. Fler frågor? Ni ser alldeles trötta ut. Och så är ni säkra på nej det där kan vi inte jobba med Jo, det är just det ni ska. Ni ska jobba ännu mer med sociala medier, men ni ska göra det medvetet. Jag har en fråga om mm. själva tävlingen. Om mm. man är med där, så säger du till att det är webbsidan, loggan och omsidan. kan man ha gjort andra fel, att man har använt nån bevisning. Blir man diskad då? Man får ett diplom, så här. Men vi plockar dig sen. Ja, Du åker ut sen. Och vi, Generellt, om jag ska göra det väldigt enkelt för dig. Du får inte göra nästan nånting om du inte frågar om lov. Om du inte använder bilder som ligger under Creative Commons. Den här bilden är inte under Creative Commons. Youtube-klipp är ju inbäddning. Och frågan är får man lägga in länkar på en webbplats eller är det ett upphovsrättsligt intrång? Här är ju rätten väldigt otydlig. Ja, Man undrar. Eh, det finns de som säger nej, det får man inte. Och det finns andra som säger ja, det får man. Och Så länge man inte har kommit fram till att domstolen säger nej man får inte länka in Youtube, så skulle jag säga ja, det borde du kunna klara av att göra. Med risk att någon annan tar ner det eller säger att det där är ett upphovsrättsintrång. Ja, då får du plocka bort det och eventuellt kanske får betala en räkning. Men sannolikheten är ganska liten när det kommer till Youtube-länkar. Ja, så är det. Så är det så att det finns, en, ja, finns det en upphovsman som hävdar sina rättigheter, då försvinner det. Och de är jäkligt snabba på att plocka ner det, kan jag säga. Jag har varit i strid med Yahoo om mina, mina bilder och ifall de gjorde det upphovsrättsintrång eller inte. Det gick fort kan jag säga, att det var borta. Alltså, de, fick inte publicera, de får inte publicera mina bilder. De får inte använda dem, för de är kommersiella. Och jag hade inte gett dem tillstånd, och då gjorde de det ändå. Och då kan vi tycka... Så här, ja men... Spola tillbaka. Nej, det är inte det det handlar om. Vi backar bandet ett varv till. Får jag fotografera de här gubbarna? Det är den frågan du frågar om. Och publicera, mm. <laughs> Jag älskar den frågan! Jag får aldrig den. Äh, även här så är det så att... Jag får, ta en annan, jag får ta en bild som jag själv har tagit. Äh, frågan är vad får jag fotografera och inte? fotografera? Det är den frågan som jag tycker är relevant i förhållande till det resonemanget. Det här är en mönsterskyddad leksak. Det är helt solklart. Det är helt solklart att Hasbro som har gjort den här leksaken har köpt rätten att få göra leksaken av Lucas Arts för att de ska kunna sälja den kommersiellt. Jag fotograferar den här leksaken. Det var bra. Exakt den leksaken fotar du i exakt det läget. Eh, frågan är gör jag, vad gör jag för intrång. Vad, har, vad skyddar upphovsrätten? Upphovsrätten skyddar inte själva leksaken. Det är en formsak. Den skyddar... Oj, hade jag fotat Haspro ja, då hade jag varit i varumärkesintrång. Upphovsrätten skyddar ju det här verket, kan man säga. Och Frågan är vad är det här är det här ett verk eller inte. Det är ju den frågan det ytterst kommer att handla om. Du tycker det är det? Det tycker många andra också. Vi ge det verkshöjd, helt enkelt. Då är det helt plötsligt konst, och då skulle jag kunna hävda att jag får publicera det. för det är konst. Men vill jag börja tjäna pengar på det här? Så Jag vill känna jag vill tjäna pengar. Jag vill jättegärna ge ut en bok med de här gubbarna. Eller kanske göra något annat. Äh, då kommer jag från Lucas på mig. på en gång. Det finns inte en chans. Men så länge jag gör det icke-kommersiellt och inte tjänar några pengar bara delar det på nätet så är det egentligen bara att jag bidrar till marknadsföring av deras produkter. Så på så sätt så tror jag jag är ganska safe. Jag vet inte. Juristen här uppe säger ja, det beror lite på det. säger hon. så. Här. Det vet man aldrig och så där, säger hon. Eh, så att jag är ute och tassar det är ute och testar i en våtmark. Men nu var det Yahoo det handlade om. Jag har alltså valt att fotografera Star Wars-gubbar mycket. Alla mina bilder delas under en Creative Commons-licens. Det vill säga, jag har gett dig rätten att använda mina bilder fritt utan att behöva ringa mig eller mejla mig eller ingå i ett avtal med mig. Du får fritt använda dem! Dela dem med dina elever, du får ta och skriva ut dem och dela ut dem på flygblad, tänkte jag säga. Men! I min Creative Commons-licens står det att du får inte använda det kommersiellt. Du får alltså inte använda det för att tjäna pengar. Och du får inte använda det för att marknadsföra en annan produkt. Det är helt solklart. Yahoo mejlade mig och så frågade så här... Hej, Janine! Jag heter Kristina. Vi har sett dina fantastiska, fina bilder. Vi skulle vilja publicera dem på vår första sida. Kan vi få din tillstånd att få alla rättigheter? Nej, förlåt. Du får behålla alla dina rättigheter, men du ger oss ett oinskränkt eh, avtal där vi får alla rättigheter att sprida, använda utan att betala dig en enda spänn i alla våra varumärken, hur vi vill. Och Jag tänkte bara så här, de måste ju vara dumma i huvudet. Och så tänkte jag, jag svarar inte. För jag, menar, jag har ju fått det där mejlet, och svarar jag inte så har de inga rättigheter. Det tog 24 timmar, sen låg mina bilder på Yahoo. På deras första sida. På deras blogg. Och Jag fick här kommentarer på min Flickerström. “Grattis till publiceringen på Yahoo!” Och jag bara, nej! Hur kunde det här hända? Eh. För det är så uppenbart att Yahoo vet att de får inte sprida mina bilder för jag har en icke-kommersiell licens. De kunde ju ha försökt förhandla sig till att köpa dem eller något annat. Då valde jag att göra det, som de där som går in på Youtube. Då valde jag faktiskt att kontakta Yahoo. Först valde jag att skriva lite bloggposter, för jag var så jäkla arg. Sen skrev jag ett riktigt argt mejl där jag talade om att de var riktiga pirater och de borde faktiskt respektera min upphovsrätt. Och de borde respektera den licens som jag har lagt på mina verk. Och den är uppenbarligen icke-kommersiell. Eftersom den är det, eller jag vill egentligen bara att ni följer licensen och att ni talar om för ert community att ni fick inte publicera mina bilder för att ni följde inte licensen. Då valde de att ta bort allt. Så det blev bara en svart ruta. Och så stod det eh, bilderna är borttagna med krav från upphovsmannen. Så att, eh, där hävdade jag min rätt. Och där har jag rätt att bestämma. Och så kan det också hända på Youtube. Jag att Det går att bädda ja. in vissa Youtube-klipp, men vissa blir det bara en det beror på upphovsmannen, ifall den vill tillåta dig att bädda in eller inte. Och Nu är det så här att Yahoo... Eller vad säger jag? Förlåt. Google, Youtube. Eh, det är samma sak. De tar ju inget ansvar. Det här är ju fina med de här avtalen. Jag vet inte om ni läser avtal, men nu har ju vi en sport här på webbstjärnan. Det, är det roligaste vi vet. vi är att ut avtal och så sitter och läser dem. <laughs> och så säger jag så här... Men hur tänkte de här? Eh, deras avtal går egentligen ut på att eh, du, de tar inget ansvar för ifall andra gör upphovsrättsintrång. Men om en upphovsman, typ jag, hävdar att någon annan gjort upphovsrättsintrång då tar de bort materialet. Så De tar inget ansvar för det du laddar upp. Och därför kan vissa eller material som är upphovsrättsintrång i... Och där har du ett ansvar. Ja, I know. Välkommen till internet. Sopa hade stängt av Youtube. Det är helt såklart. Eh, Akta är ju alltså inte far behind. Jag vet inte om ni pratar om sådana saker. Prata mycket mer om Akta, FRA, avlyssning behovet av att få vara i fred, att inte bli avlyssnad överallt. Att inte, jag, menar, jag tycker det. Prata mycket mer om sånt. Vid, det här är... Internet är ungt, och det märks att det är ungt. Men vi behöver... Vi kan inte bara vara för att... Internetvärlden älskar förkortningar. Gärna med fyra bokstäver eller tre. Och de får gärna heta så IIS, eller... Det är vi, det. <här> Sopa, Pipa, Akta, FRA. Alla såna där. De älskar dem. Eller Politikerna också. Allt som man kopplar till internet, man har kopplat till internetvärlden har konstiga förkortningar. Försök att sätta dig in i vad det innebär. faktiskt. Det finns oftast Youtube-klipp som förklarar, kort och enkelt som inte är upphovsrättsintrång. Det finns alltid någon aktivist som har gjort något. Wikipedia förklarar. Det är inte kanske alltid så enkelt, men det finns alltid en förklaring. Så Ducka inte för att det är svårt, för det är svårt. Fråga, undersök, var nyfikna. Var nyfikna. Det är så ni lär er. Var inte rädda, framför allt. Vi kommer alla göra fel. Jag gör massor med fel hela tiden. största fel jag gjorde det var när jag blev medlem på Yahoo. <laughs> det står nämligen i Yahoos användaravtal. Det här är nästan det, det konstigaste. Vi är ganska övertygade om det att det står någonstans i Yahoos användaravtal att de får använda mitt material hur de vill. Frågan är ju flickor ställer sig. Flickor är en del av Yahoo. Det är där jag delar mina bilder. Så jag undrar ifall, Nu är jag lite sådär, jag undrar jag, om jag hade gått till domstol... Nu skulle jag kanske inte ha gjort det, men, men om jag hade gått till domstol hade de då hävdat att jag hade faktiskt gått med på det här avtalet? Och de, Antagligen skulle de ha gjort det. Men det hade ju varit väldigt spännande. för då hade det Ja, Frågan är ju om de inte gör det i alla fall. Det är, ju det, de gör. det är ju det de lever på. Det är ju det de här internetföretagen lever på. På oss. Ja, då. Så. Jag hoppas att ni ska vara med i Färgpåskan. <laughs> Och så ska jag säga tack en gång till!